Det er 10 minutter grønne lampene. Riktig hjem starter for Nynesbord. Dere spoler for kapteleringen. Det är en
Det var riktigt ordentligt. De sänger in mot... Chicago-området. Mata på honom.
Bergsman uppe på tredje platsen, Tång uppe på fjärde. Det blir aldrig där, men Ulfman kommer tillbaka och tar tredje platsen.
Svensson som rycker på lite. Ja, vi får bara tacka på andra platsen. Vi kommer på andra platsen. Vilket bra kanalte upp på backen där. Ja, det är ju snälla saken. Svängde på Linkerkärn och Kullner och en jättebra omgörning. Du tänkte mig E4-omkörningen? Ja, absolut. Nu kanske de får förvänta sig på motorvägen, va? Yeah.
ute in på femte platsen. Thank you.
styrning. Och så ska vi gå hemma nu under sista halvan också. Som på andra platsen. Jörgensen på tredje platsen och Blomqvist på fjärde platsen. Andres Axel kommer in. Genom chikanen.
tappar lite bakom på halken på att attackera på yttersidan i kampen om första platsen. Kommer du skicka där? Det var bra. Skicka i kampen om första platsen, Johan. Jajamän, och så har vi upp till ledningen. Magnumen på andra platsen. Här beror ut på det sista varvet. Yo,
Jonsson i starten, men kolla på svenska här. Kan hålla ett kanondämpor.
kan du beskriva det, du bara hoppa fram här. Det var riktigt galtoff det där. Ja, det var det verkligen. Ja. Ja, det var min vandrat alldeles runt. Man går den tredje Pedersen på den fjärde och skröder in på den femte. Och Lindy från utsidan rycker upp mot Tene. Ja, Thank you.
bra. Vi har haft några mil uppe hit också.
också. Ja. Ja.
ligger bak. Och hänga på ut. Det är bara som är i ledningen på en lucka. Spangberg kan jaga ikapp här nu och minska marginalen utifrån de här platserna emot. Så det. Mm. Spangberg är en ytterligare gång i jordet också. Nu tog han att vara med i ledningen.
som andra bil, men nu varvet efter. Ja. Kommer ju få poäng i med att de får målflagg där. De kommer ju bli fjärde plats i så fall, Johan. Ja. Andra platsen går till Ida Warnfridsson. Julia Lind in på tredje plats här. Ja,
på bilen. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Grundbanan kommer in mot chikanen. Då får man in mot en hitjäger. Han har fått en meter mot Spångberg.
Och då är det min vakt eller? Och då är det min vakt eller?
det istället för det. Jag tyckte det såg kan ha varit så. Ja, det såg lite ut. Ja, då är det redan som har hjälpt den första platsen. Ska kunna rycka i tvåfram och gå till mål eller ska ta det fram? Ja, det stämmer. Ja, det var nästan bra. Det var nästan bra. Ja, du tar honom igen. Det är nästan bra. Det var nästan bra. Det var nästan bra. Yeah.
Doctor.
stället. Ja, ja, nu är Falk uppe på tredje. Yeah.
Yeah.
lite. Ja, men det är en skål som var ute i åka. Och så har det på riktigt långsamt bort där. Jag tyckte de kom ikapp på utmanarna, men kolla in, du får till dig på positionen. Ja, säkert kapp allting. Det är det definitivt åka snabbare på visen på utsidan utan Nystrom. Man kommer ner mot målkurva, får lugna ner sig lite grann. Vill ju inte skapa några utrymme för Alfredsson från fjärde position. Vi har ett gäng som har delat. Så han har inte en hit-seger. Ja, då sitter man
Det är en av de
kommit till ledningen. Nu går på andra platsen. Sen så är det att de kommer från andra positioner och slut. Och vi stannar på att vi ska ha en där. Det här det fina, det lite spännande avslut utan att prova. Det här kommer att bli svara på sin resultat. Vi har en stor del av det här. Vi har en stor del av det här. Vi har en stor del av det här.
Ändå har skrus på andra platsen. Då kommer grus i attacken på insidan.
Det ska vara tillbaka. Det är en viktig tajt under andra platsen. Fortsätter
Melvin Andresen som har greppet på alla platser. Alexander Johansson är precis hack i här. Ja, det är det romanterar hela tiden. Det är så bra som påstyrer på boxen på Nörebro och Nörevallet. Och då blir det Andresen lite ansatt. Då kommer Johansson upp på Andresen på utsidan skull. Det är Andresen i vattnet. Men sidan blir upp över Nörebro. Andresen upp i det. Här kommer attacken av andra platser och det skiftningar också. Men det är inte bra att man gör det på andra positioner nu. Och sätter upp jacken på ledande Melvin Andresen. Johansson landar riktigt fel hårt just nu. Även Lindo på en placering på tredje nu. Han ska hackarna blanda sig i den här kampen också. Två var det kvar att köra med. Melvin Andresen i gången. Med Alexander Johansson på andra platsen. Pontus Lind på den tredje. Ja, det här är långt ifrån avgjort. Andresen lite i utgången av en böj där. Kan det vara så att Johansson tar några meter i alla fall idag? Ja, det är definitivt bra för den boxplanen här. Johansson åker mycket tajtare upp och känner på honom när han är utgången i den boxplanen. Men Andresen har två gånger i den här boxplanen. Bra, bra, sent och låser upp högra bakhjulet in mot mål, kör upp Andresens del. Johansson då, kan du hitta på någonting här nu? Det är inte mycket kvar att spela på Johan. Ute på det sista varvet. Alexander Johansson in på andra platsen, Pontus Lind in på tredje platsen. Linus Alfredsson in på fjärde platsen. Mats André Bredesen in på femte platsen och Aron Blomqvist. Hade bekymmer längs vägen och får nöja sig då med sjätte platsen. Yeah.
Jag måste ta med på väg ut mot stationen. Det är Ja, det har varit som vi har hela helgen genom Johan. Ja, det har varit verkligen året.
Aktivitet i huvudstyrningen, en svart flagga, 224 har hon i dag. Svart flagga på dag. Ja, ni är inte platsen här på dag. Påverkar inte förändringen på den här bönden som är dag. Nej. Varvet kvar att köra med en långtvista framledning i alla fall. Puckade mot den där i svart. Ja, den är ganska konstant. Ja, det är en sån på fel i takten. Han är inte på den fjärden. Fantastiska motorhelgen vi har haft där i